Vi ska äntligen köra GeoGuessr and Urban Sweden. Vi har inte gjort det på ett tag, så att jag känner mig taggad. Nu åker vi. Vi hoppar raka vägen in. Jag kan inte vänta längre. Här är vi. Jag har faktiskt kört en runda nu och råkade glömma att spela in. Så att jag är redan uppvärmd kan man säga. För att jag hittade jättesnabbt. Snabbare än jag någonsin har hittat. Och så råkade jag då glömma att spela in. Men det är okej. Vi. Nya tag. Nu åker vi. Var är vi nu då? Hapkomst. Nej, jag ser inte vad det står. Q-star stod det i alla fall. Det är bra. Jag vet inte hur mycket det hjälper. Det är något konstigt Hagakorset. Vi har något cool liten... Vad är det här för buss? Jag har aldrig sett förut. Karlstad 7. Centrum. Okej, Karlstad 7. Man åker norr. Då hamnar man i Karlstad. Så kanske att vi är här någonstans liksom, tänker jag. Eller kanske till och med här någonstans. Har vi någon Q-star? Då känns det relativt rimligt ändå att det skulle vara hitåt. Skogshallen. Golf. Jag ser, står det någon gat? 236. 236. Där, okej. Så att vi är ju uppenbarligen här någonstans. Det är väl bara att vi följer här tills vi hittar något bra. Har vi golf här någonstans? Nej. Det vi har är en Q-star. Jag vet inte ens, finns Q-star? Det kanske är någonting som inte finns längre. Vem vet? Vet ni vad vi har dock? Vi har en busstation och det kan faktiskt vara ganska hjälpsamt. Eventuellt att vi liksom är här då. Känns inte helt dumt. Vad har vi runt omkring oss då? Där går det in en väg och där går det in en väg. Frågan är, heter den rätt sak? Det är den stora frågan. Nu är det några som går ut med sina hundar. En person, inte flera. Skogshallsparken. Jo, men visst har vi det där. Vi går tillbaka till start. Vi har till och med åkt upp en till gata. Så att vi är här skulle jag gissa. Där är Q-star också. Skönt. Då behöver jag inte oroa mig. Jag kommer gissa på det här. Lite högre upp typ här. Vi gissar. Bam! 2 meter, 5000 poäng. Otroligt. Vi gjorde lika mycket rörelse som första gången jag körde. Man blir alltid helt ställd när man glömmer att spela in. Nu ska jag kolla här. Nu spelar jag in och det gick jättesnabbt det här också. 3 minuter och 40 sekunder. Hur kändes det där hemma? Skriv i kommentaren. Jag vill veta, kändes det som att ni hade det här hur lätt som helst? Eller kände ni, nej, det där hade jag ingen koll på faktiskt. Skriv i kommentarerna, jag vill verkligen veta. Nu går vi vidare till runda 2. Nu åker vi. Här är vi. Oj. Om inte jag är helt ute och cyklar så är vi i Stockholm här. Känner verkligen igen mig. Livlandsgatan. Om jag ska gissa, det kommer säkert vara fel. Men det här ser ut som gamla Enskede. För där har jag hängt en del i mina dagar. Så att vi ska försöka hitta någon större väg. Så att vi kan säga att det där är ju faktiskt gamla Enskede. Eller det där är absolut inte gamla Enskede. Jag såg ett tåg där som gick. Säger mig inte egentligen så mycket. Men det finns tåg. Det betyder att vi antagligen är i Stockholm. För att det finns inte tåg i alla platser i världen. Eller tunnelbana för att vara exakt. Det står något där, boende någonting. Kan vara så att vi är helt utåt skogen. Stockholm Årstamässan. Okej. Sockenplan. Ja, men det var i alla fall nära. Vi zoomar in här då. Vi är ju här någonstans liksom. Vi ska se. Sockenplan, det kan vi ju hitta. Sockenplan kanske man säger. Jag är inte så bra på det här. Jag tror att vi är typ här någonstans. Och det här är väl ändå gamla Enskede, va? Det här är ju gamla Enskede. Ja. Ja, kanske. Gå tillbaka till start. Vi ska hitta. Vad var det för gatunamn? Det är inte exakt här jag har gått om jag ska vara ärlig. Men Savolackvägen. Det ska vi ju kunna hitta hur lätt som helst. Där. Som sagt, hur lätt som helst. Och då har vi 1, 2, 3, 4 hus typ. Och där är Pommerska vägen eller något. 1, 2, 3, 4. Ja, men typ där. Lite rädd att bara gissa spontant. Men vänta. Okej, 1, 2, 3, 4. Ja, men 4. Kanske till och med 5. Jag kommer släppa den där. Gissa på det. Oh! 2 meter, 5000 poäng. Fick vi inte 2 meter förra gången också? Vi har en trend här som är 2 meter. Pinsamt om det var fler än eller färre. Men jag tror att det var 2 meter. Kan vi göra en liten throwback? Okej, med det går vi vidare till nästa runda. Vi flyger ju bokstavligt talat igenom de här. Det känns otroligt. Nu kör vi nästa runda. Nu åker vi. Smack i boom. Här är vi. Oh. Fint, fint, fint. Det här ska vi ju kunna hitta. Jag har 2 frilufts... Nej, jag vet inte vad de håller på med. Jag har en lite halvirriterad man bakom oss. Det är jobbigt att ha en Google Street View-bil framför sig kanske. Fordonsutbildning. Oj, vad jag känner igen mig här. Men om jag har haft någon liknande runda. Lundbergs. Oj, jag känner... Det här känns som någonting jag har haft nyligen som runda i GeoGuessr. Kanske något klipp eller något. Om ni kan hitta det klippet,
kommentera och skriv: Dogge, du har precis haft den här i den här rundan. Alltså det var verkligen, det, jag tror faktiskt att det var verkligen förra klippet jag gjorde. Whatever, vi fortsätter. Vi ska hitta var vi är någonstans. Kom ihåg att vi letade en stund och hittade inget, och så plötsligt hittade vi något. Så det ska gå det här. Jag vill bara zooma in här och bara kolla lite. Var det inte? Det var typ Katrineholm, tror jag. Det var typ Katrineholm. Något sånt där. Säkert helt fel. Nu har jag lagt en gissning, och det är ju kanske en dålig gissning, för att det är lite fusk om det är Katrineholm. Finns det vatten i Katrineholm? Nej, då är det inte Katrineholm då. Här hade jag en dröm. Va? Oh, här har vi något. Centrum, högskola, Karlshamn. Kan det vara Karlshamn? Var ligger Karlshamn? Det känns inte som att det kommer vara lätt att hitta det faktiskt. Oh, vänta lite här. Är det här den där bron? Ah, det här är kanske anledningen till att jag känner igen mig. Den här har vi ju nyligen haft också. Och då var det typ Karlskrona, va? Om jag inte missminner mig. Visst är det något sånt? Eller är det kanske inte Karlskrona, utan var det Karlshamn? Här var det, va? Titta, här har vi den där bron. Ja. All right, då går vi tillbaka till start. Jag tror dock inte att vi kom så här långt. Så jag tar tillbaka att jag minns den här rundan. För att jag tror inte vi var här. Hantverkaregatan, okej. Så att vi är uppenbarligen typ här någonstans. Eller? Där är Hantverkaregatan. Då ska vi bara hitta vad den andra ägen heter. Där har vi en skylt. Och en fogdel någonting. Det där är södra och det här är norra. Okej, så norra och... Ja, vi är ju typ i mitten här. Eller hur? Jag skulle kunna gissa på det där och antagligen få rätt. Ska dock kolla en sista sekund utifall att någonting skulle vara fel. Nej, vi gissar. Där har vi det. 12 meter, 5000 poäng. Inte jättebra metermässigt, men jag tror att jag hade kunnat få bättre om jag la ner lite mer tid. Och det verkar som att den är lite off också. Så det är okej. Okay. Jag har verkligen gått över allt här. Hej och zigzaggat här av anledning. Jag vet inte varför. Där har vi det. Det tog lite längre tid. Jag giddrade lite för mycket kanske, för att jag trodde att det var en runda jag kände igen. Men det var det inte. Det var det inte. Vi går vidare till runda 4. Nu åker vi. Vi hoppar in. Nu kör vi. Och smack. Här är vi. Jag är i ett lite mindre bostadsområde. Gulligt som 17. Men var är vi? Oh, vad stod det där? Soundconnection.se. Fick ni en bra reklam där. Ser lite ut som Borlänge faktiskt. Och om det är Borlänge. Nej, jag skojar. Det kanske absolut. Det är nog inte Borlänge. Nu har jag sagt någonting. Jag gillar att säga någonting innan jag hittar. För då kan man vara lite cool om man har rätt. Nu säger jag inte att det är rätt, för det tror jag inte att det är. Vi har en kyrka av något slag. Vårdcentral. Lärcenter. Vi har en busshållplats här. Ja, inte fan är det där Dala trafik. Vi har typ samma logotyp som när vi var i Karlstad. Skived. Kan vi se Skived här? Vi gör så här. Vi går tillbaka till start faktiskt. För att det känns som att vi har gått fel liksom. Jag ska testa åka som den vill att man åker egentligen. Och se om det hjälper. Oh, där, vad står det där? Lärcenter. Okej. Okay. Okej, okay, här har vi en lite större väg. Folkets hus har vi där. Här måste ju vara centrum. Kundparkering för blomster. Trevligt. Folkets hus. Det här är ju 100% centrum liksom. Om det nu ens kan kallas för ett centrum. Men det skulle jag ändå säga. Här då. Forshaga, eller Forshaga kanske man säger. Oj, oj, oj. Konkurrenterna precis bredvid. Jobbigt. Josef, drop in. Okej. Okay. De är inte så stolta över där de kommer ifrån liksom. Står ingenstans. Det här är ju sjukt. Det här känns inte så stort. Men ändå så har de skyltar för blind och döv övergång. Coolt. Det kanske är en grej i för sig i hela Sverige. Inte bara i Stockholm. Jag menar inte så. Jag menar bara så här. Undrar om det är en grej att du anmäler att du bor här. Och att det är därför du behöver en sån skylt. Eller? Jag menar, det är klart det kan vara i hela Sverige. Jag menar inte så. Jag menar bara att det här verkar ju väldigt litet. Till skillnad från Göteborg typ. Eller vad som helst. Ja. Ja, jag har grävt min egna grav här. Jag vet. Det jobbiga, jag såg ju en ICA-butik nu. Och då stod det ju någonting. Och det var typ ganska bra. Ja, Forshaga. Vi måste ju vara i Forshaga. Vi har typ en halvplan att... Precis, här är vi. Forshaga, det var ju lätt som helst att hitta. Jag visste ju att det var någonstans nära Karlstad. För att det såg ut på samma sätt som när vi kollade på bussarna förut. Villagatan är vi på. Den är här. Det var ju jättelätt att hitta. Det var lite för lätt att hitta nästan. Och, vad heter den här? Den heter också Villagatan. Men den är lite sneva. Kan det hjälpa till och med? Nej, det är om alla är snea. Okej, de vill verkligen visa att det är Villagatan i alla fall. Det är ju bra. Kul för dem. Vad står det här då? Ja, just det här hjälper ju för sig inte. Det enda vi behöver är ju den här långa. Och det står ingenstans. Eller? Har det hjälpt? Här kanske. Här. SA Parkg. Då är vi här. Det var precis det jag la den. Perfekt. Tillbaka till start. Bam. Helt rätt. Gissa på det. Smack.
4 meter, 5000 poäng. Inga konstigheter. Det ska bli min nya slogan. Det är ingen annan som säger inga konstigheter. Det skulle vara lite konstigheter, för att det finns faktiskt folk som säger det. Eller en annan person. Men vad kan jag säga? Vi fick rätt. Vi fick 4 meter, 5000 poäng. Och vi går vidare med raska steg till sista rundan. Oj, hur ska det här gå? Bam! Det har gått som på räls. Eller som på Street View-bil. Var är vi? Hässleholm. Det var väldigt lätt att hitta. Nästan läskigt. Oj, coolt. De har till och med lampor här till de som skateboardar och cyklar. Och vad man nu gör, det är ju kul. Bra. Hässleholm då? Det vet jag faktiskt inte riktigt var det ligger. Men det ska vi nog kunna hitta ganska lätt, tror jag. Hässleholm, Hässleholm. Var är du, fina Hässleholm? Uppenbarligen någonstans jag aldrig har varit. Där är det. Det hade man kanske kunnat gissa sig till egentligen. Men vi kollar runt här. Ser vi skatepark? Jag vet inte. Vi kommer i alla fall kolla vad det är för gatunamn. Oh, det här är ju uppenbarligen någonting liksom. Vad är det här för något? Jag vet inte. Det här är mycket bra ju. Hastighetsgräns. Jätte... Oj, det är ju något nytt. Nyligen byggt. Bra jobbat, Hässleholm. Här ser jag att ni har byggt. Bra. Titta vad fint det har blivit. Så har man lite coola, jag vet inte riktigt vad man ska göra här faktiskt. Sitta kanske. Kul aktivitet att sitta här. Ni vet, dagens ungdomar, de måste ha spel, allt möjligt liksom. Nu kan jag inte bara sitta i en sån här. Hässleholm, get your shit together. Man ska slänga upp en skärm och Subway Surfers. Då har ni fixat någonting som ungarna kan hålla på med i flera timmar. Så uppenbarligen är vi ju lite längre ut liksom. Vi är ju inte i centrum, skulle jag tippa. Ja, inget gatunamn hittar vi här inte. Oh, ICA Supermarket. Okej, okay. Det där kan faktiskt ta oss i mål. ICA Supermarket, det måste ju kunna hittas snabbt. Stormarknad, vi vill ha en supermarket helst. Men det kan vara stormarknad också. Men jag tror inte att de skulle skriva stormarknad. Och en Arken Zoo här också, det kan jag kolla. Men jag tror faktiskt inte att vi är här. Där sitter de, ja. ICA Supermarket, kungarna, elkedjan. Men om vi ens, men vi borde väl ändå vara i Hässleholm. Scania, ni får fan sätta upp lite skyltar så man vet var man är. Stockholmsvägen. Fy fan vad äckligt namn. Men det ska vi kunna hitta. Kom igen då. Stockholmsvägen. Det är alltså konstigt när man har ett gatunamn som är en annan stad liksom, tycker jag. Det känns som att man har fått slut på namn liksom. Intresserad av att bo här. Varför skriva här och inte var vi är? Tänk om vi inte är i Hässleholm. Jag blir lite osäker. Nu har jag kollat runt i Hässleholm som 17. Men ingen Stockholmsvägen. Tänk om vi är i Stockholm. Och nu har jag haft världens monolog om att jag hatar när platser har städernamn som gatunamn. Och så är vi kanske i Stockholm. Och så är det jättepinsamt. Trädgårdsgatan. Vi gör så här. Vi går faktiskt tillbaka till start. Det är helt sjukt. Hur kan vi inte hitta det här? Sista runden. Här tänkte jag easy peasy. Men icke. Okej, nu snackar vi här. Vi har hittat någonting. 21. Oderljunga och 21. Ska jag kolla här. 21, det har vi ju där. Och Oderljunga, har vi det? Oderljunga. Jag följer faktiskt den här vägen lite. Tänk om vi springer in i Stockholmsvägen. Kanske har tur. Oh, Stockholmsvägen. Kan det dock vara här? Det känns ju helt sjukt. Men ser vi en ICA Supermarket? Ja, men det gör vi. Är det dock rätt? Jag vet faktiskt inte. Det här känns sus. Det känns fel liksom. Det ser ut som att det händer mer här än bara det där lilla. Jag hade värsta monologen om hur bra Hässleholm hade fixat med skateparken. Och de har inte ens fixat något. Här fick de cred för ingenting. Vad i fanders? Okej, okay. Kan vi åka här? Ja, oh, det är ju frågan. Massa grejer här. Ah, förlåt. Men nu såg jag en till grej. Vi har en Ingo också. Det var ju en supermarket och så var det en Ingo. Det var det som var hela grejen. Precis. Så vi är här. Vad sjukt. Det är faktiskt sjukt. Det känns inte som samma plats. Men tydligen. Tydligen. Nu ska vi se. Vi är på den här vägen, va? Nu måste jag tänka. Vi måste vara på den här gatan. Torggatan. Skateparken. Det var den jag letade efter. Där hittar vi den. Var är vi då? Vi har ett hus. Ja, vi är ju verkligen här, va? Så där skulle jag gissa. Typ här. Någonting sånt där. För där har vi den där fjongen. Och där har vi den där fjongen. Visar. Bam. 4 meter, 5000 poäng. Jag är så aggressiv med mina gissningar. Här har vi verkligen sprungit fram och tillbaka, upp och ner. Vi har inte haft någon aning om vad vi ska. Men nu hittade vi i alla fall 4 meter, 5000 poäng. Vi gjorde det. Ni gjorde det tillsammans med mig. Och det känns otroligt. Hur gick det där hemma? Skriv i kommentarerna. Gissade ni innan mig eller inte? Jag vet inte. Det kanske gick jättebra för er. Och jag har bara varit otroligt dålig den här gången. Men det kändes otroligt att vara tillbaka. Jag har haft kul. Hade ni kul? Jag hoppas det. Likea videon. Prenumerera. Vi ses så här, så ha det bra. Hejdå!